Jag heter Maurits Gärdinge, jag är reaktorspecialist på OKG och jag ska presentera hur vi skyddar omgivningen om våra reaktorer skulle råka ut för ett svårt haveri. Elektriciteten är en lysande uppfinning och den kan framställas på flera sätt. Vid ett kärnkraftverk så gör vi det på samma vis som en ångmaskin. Vi omvandlar den värmeenergi som frigörs vid klyvningen av uranatomer till rörelseenergi och så småningom elenergi. Det går till på följande vis. Och när det vatten som omger reaktortankens bränsle här kokar transporteras ångan till en turbin. Ångan får turbinen att snurra. Ångan kyls till vatten och pumpas tillbaka till reaktorn. Turbin driver en generator som gör om rörelseenergin till el som därefter når alla användare i samhället via transformatorer och ett omfattande nätverk av ledningar. I samband med kärnklyvningsprocessen uppstår radioaktivitet. I för stora doser så är den skadlig för människor och miljö. Det är därför mycket viktigt att i alla lägen förhindra att den radioaktivitet som uppstår i processen aldrig kommer utanför anläggningen. Det sker främst genom anläggningens grundkonstruktion med flerdubbla barriärer och säkerhetssystem. Men också genom en rad andra förebyggande åtgärder. Allting går ut på att se till att det alltid finns vatten som omger och kyler bränslehärden. Historien har lärt oss hur svårt det kan vara att förutse allting. Harrisburg visar att vi aldrig får utesluta att en olycka kan inträffa där bränslehärden börjar smälta. Om så många fel skulle inträffa samtidigt att vi inte längre klarar av att kyla härden, kommer vattnet i tanken att koka bort och härden blir så varm att bränslet i den smälter. Och efter en tid kommer orsakat hål i reaktortankens botten och härdsmältan rinner ner i inneslutningen. I samband med att vattnet i inneslutningen kokar ökar trycket i den. Och för att det inte det ökade trycket ska kunna skada byggnaden måste ångan ledas bort. Eftersom den i det här laget innehåller stora mängder radioaktivitet kan den inte bara släppas rätt ut i luften. Och det här som vårt haverifilter kommer in i bilden. Vid ett visst tryck i reaktorinneslutningen öppnas en ledning till haverifiltret genom att ett sprängbläck öppnar. Det krävs alltså inga särskilda insatser eller elmotorer för att påbörja avlastningen av ånga och gas. Och hela den fortsatta filtreringsprocessen är lika oberoende av mänskliga eller maskinella insatser. Gasen och den radioaktiva ångan leds ner i filtrets vattenbassäng via många rör. Detta passerar med hög hastighet genom dessa rör och kolliderar med vattnet. Kollisionen medför att vattnet splittras sönder till fina vattendroppar. Radioaktiviteten fastnar i vattendropparna och stannar i vattenbassängen. Och den renande gasen förs via en fuktavskiljare ut i luften genom en skorsten och det förorenade vattnet i filtret tas om hand på ett kontrollerat sätt. Olyckan i Harrisburg visade att en härdsmälta kan inträffa. Det är anledningen till att vi byggde haverifilter i Sverige. Skulle vi få en härdsmälta leder det till stora ekonomiska konsekvenser för företaget, men konsekvenserna för människor och miljö blir mycket små.